12.40, vi har A där. A. Vi har X är där med 1. Dividerad med 1 är där med X. I parentes. I kvadrat. Och det finns lag som säger så här. Vi kan ha 1 är där med X. I kvadrat. Dividerad med 1 är där med X. I kvadrat. Och den här är kommutativ. Kan vi skriva den här också. X är där med 1. Nej, förlåt. Den här har de skrivit X plus 1. Det var fel. X plus 1. I kvadrat där. Och den här blir det kommutativ som jag har sagt. X plus 1. I kvadrat. Som ni ser nu, båda täljaren och nämnaren är lika, så har vi bara 1. B har vi B subtraherar med A, dividerar med A subtraherar med B, den här är parentes, allihopa i kvadrat. Vi gör exakt samma som vi har gjort där, så har vi B subtraherar med A. Kvadrat där. Ja. Jag suddar. Allihop. Det blev konstigt. Okej, vi börjar om. B subtraherar med A. Dividerar med A. Subtraherar med B. I parentes. I kvadrat. Så kan vi skilja genom att som vi har gjort här så har vi B subtraherar med A i kvadrat. Dividerar med A subtraherar med B i kvadrat. Så har vi den här. Bara den här då. Så har vi B subtraherar med A. B subtraherar med A. Så har vi A subtraherar med B. A subtraherar med B. Hoppas att det går. Den här, bara den här delen. Den här delen kan jag bryta ut minus 1. Så jag skriver på det här sättet då. Och även den där på det här sättet. Så att ni ser. Jag skriver grön där. Så har jag negativ 1. Så har jag A minus B. Så ni ser här nu. Och även den här. Så är det negativ A minus B. Dividerat med A minus B. Och sen A minus B. Och som ni ser nu, om jag multiplicerar den och den så får jag negativ också. Är negativ och negativ så positiv blir det. Så har jag A minus B. A minus B. Och sen A minus B. A minus B. Jag hoppas att ni förstod. Den och den. Allihopa är ett, blir ett. I er bok så har de skrivit på annat sätt. Säger så här. Ledtråd och trycket kan skrivas. B minus A upphöjt till 2 dividerar med A dividerar subtraherar med B i parentes upphöjt till 2. Det har vi gjort redan. Och sen vi skulle göra kvadreringsregel. Så jag fortsätter här. Så har vi B subtraherar med A i kvadrat dividerat med A subtraherar med B i kvadrat. Det här är annat sätt som de har gjort. Så om vi gör kvadreringsregel så har vi B upphöjt till 2 subtraherar med 2AB adderar med A upphöjt till 2. På andra så har vi A upphöjt till 2 subtraherar med 2AB adderar med A upphöjt till B upphöjt till 2. Som ni ser nu. Den kan jag byta. Den kan jag byta. Om jag vill. Den här och den här är lika. Om man byter. Så jag kan byta varandra. A upphöjt till 2. Subtraherar 2AB.
adderad med B och prydd 2. Exakt samma. Det är ingen betydelse. Och det är nu, som ni ser nu, kanske det är lättare att se att den är... Det är 1. Så om jag grupperar den här och grupperar den här. Så den här och den där blir 1. Min egen lösning. Jag vet inte om ni förstår den. Men det är också rätt att göra. Den här som de vill att ni ska göra i er bok. Kanske det är enklare. Kanske min är lite svårare. Vet aldrig.